Nej, men då så. Då är det dags att berätta lite mer om teknikhistoria. Och då tänkte jag vi ska försöka börja prata om industrialisering. För nu kommer det ju börja hända saker. Hittills har vi ju sett ganska, vad ska vi säga, långsamma processer. Kan få ganska stor verkan och så vidare. Men om vi tar det liksom förändring per tid. Jaha. Och den första mannen vi ska ta och plocka upp här, det är Denis Papin. Han fastställde att det fanns ett samband mellan volym, tryck och temperaturen på en gas. Jaha. Det innebär att man ska kunna göra motorer som omvandlar termisk energi till kinetisk energi. Exakt hur man skulle göra det fick inte Papin riktigt reda på. Han har lite idéer hur han ska få till det här, men han gör aldrig det i praktiken så att säga. Så på många sätt så är det ju Papin som sätter grundstenen för alla förbränningsmotorer. Och skogen, den kommer börja ta slut i England. Och under 1500- och 1700-talet så har man en stor befolkningstillväxt. Och även ekonomisk tillväxt, vi ser att det är mycket med handeln ute på havet och så vidare. Man får ju de amerikanska kolonierna dylikt. Och den här ekonomiska tillväxten kräver ibland termiska processer, alltså förbränning där vi får ut värme, hur man färgar kläder, hur man blåser glas, hur man garvar läder, hur man gjorde i ordning mat eller bryggde öl. Eller hur man gjorde sån här brick, vad heter det, tegel på svenska. Oh. Och resultatet blir att man hugger ner allt mer skog och någon riktig plan för någon återväxt det finns inte riktigt. Så att det är därför England än idag är ju ett ganska, vad ska vi säga, ett land som saknar skogar i mångt och mycket. Och det här blir en kris. Man kan inte få tag på bränsle på ett billigt sätt för det är ju fortfarande med, det är ju med ved man värmer sina hus då. Och där kan man vid komma runt genom att importera ifrån Norge och då växer fram en skogsindustri, framförallt i Norge då. Men även Sverige kommer att ha ett visst intresse av det här. Vi bläddrar. Ja, men någon form av lite mer varaktig lösning krävs ju och det är ju stenkolet. Och det finns ju i England. Stenkol, det kan man ju gräva upp. Och den ligger i England ganska nära ytan så det är lätt tillgängligt så att säga. Och stenkol, det är ju fossilerat bränsle. Det har ju varit till exempel trä för någonting länge sedan men har jordskorpan omvandlats till kol, ungefär på samma sätt som olja kan skapas, så det är ju ett fossilt bränsle då. Ja, men hur som helst, man börjar elda med kolet och det verkar ju jättebra, det är ju fantastiskt. Det har ju högre en specifik energiinnehåll va, än trä, precis. Men det växer ju inte tillbaks. Har du en gång eldat upp kol så det är ju som alla fossila bränslen, det ska ju mycket till innan vi får tillbaka det så att säga. Och därmed är det inte det vi kallar det, åtminstone i kortare loppet, för en förnyelsebar bränslekälla. Och när man eldar med kol, då frigör vi också kol som åker upp i atmosfären med så här koldioxid. Så vi har ju redan där en form av förändring av jordens brytningsindex. Vilket kommer ju upp på, vi var i vår tid, vad jag förstår, uppe till den här globala uppvärmningen. Exakt hur mycket det här påverkas under den här tiden, det låter jag vara osagt. Det finns många människor som forskar på sådana saker. Och London blir också ganska smutsigt, för kolförbränningen är ju inte en alltför ren process. Så vi får de här smoggen och så dylikt. Inte bara trevligt. Men vad gör de här herrarna då? Jo, det är ju kolare som sitter ute vid en kolmila och de håller ju då på och eldar ut. De eldar helt enkelt för att skapa träkol. Man har trä där inne som man låter pyra. Och då blir det träkol. Och varför gör man något sånt då? Jo, det är för att träkolet har ju en högre specifikt värmeinnehåll. Alltså man får in mer energiinnehåll per mindre kilogram och framförallt volym då. Och då är det mer lämpat att exportera det. Ja, men efter ett tag så är det mest lättillgängliga kolet slut och man måste börja gräva efter kol. Men de här gruvorna fylls ofta med grundvattnet och det är ju speciellt i de här lite vattentyngda brittiska landskapet, Öm. Det är olika typer av, ja, vad ska vi säga, träsk. Moor tror jag det engelsmännen själva kallar det. Och det här går ju inte riktigt. Man kan ju inte gärna gräva där det är fullt med vatten så man måste pumpa ut med det här då. Och det gör man ju förslagsvis med hästar. Men det finns en man som heter Savory som skapade Miner's Friend och han kom på idén att låta brinnande kol suga upp vattnet med hjälp av undertryck. Och det här är ju oerhört oeffektivt, men den visar upp att det går att göra någonting med det här i alla fall. Men då kommer det en man som kommer förändra det här, Newcomen. Och han tar med undertryck och drar en kedja uppåt. Ni ser, vi har någon form av förbränning. Den kommer komma upp i det här i då cylindern kommer ut.
Jag kommer inte gå in helt på mekanismen hur den fungerar här. Det finns det däremot väldigt många andra som visar i bättre detalj på YouTube. Så det föreslår att ni tar och söker efter om ni är intresserade. Och det tycker ni ska vara om ni ska bli tekniker eller ingenjör. Ja. Men hur som helst, då får vi till en rörelse. Den här brinnande kolbädden här nere kommer hetta upp vatten som får upp att vi drar den här uppåt. Vi omvandlar termisk energi till rörelseenergi. Och det här går förvånansvärt bra. Vi pratar inte om någon jättehög verkningsgrad, men även någon enstaka procent i alla fall. Och långsamt så kan vi då börja ersätta hästar precis vid gruvan. Men det är fortfarande en mycket, mycket ineffektiv motor. Inte alls vad vi känner till som en motor idag. Ja, och de tidiga motorerna hade ju enorma förluster. Det glappade i axlar och cylindrarna läckte och det var väldigt, väldigt dåligt på många sätt. Och då finns det en fransk man, Vaucanson, och han har en plan. Och där skapar han en svarv i metall. Det skäret kan ställas in med skruvar, här ser vi. Där är själva skärskruven och den har... Den är egentligen i mångt och mycket en modern svarv. Vi ser att vi har en matarskruv, den kommer ut och vi kan få till en bearbetning. Så om vi bara lyckas spänna in det och få det att rotera här rätt, då kommer vi få en väldigt exakt bearbetning. För dåtidens förhållande, jämfört med modern svarv, så skulle det vara väldigt dåligt givetvis. Ja, och med sådana här svarvar kan man göra relativt enkla axlar och lager. Och med tiden så kan man använda svarven för att göra nästa iteration av svarven bättre. Och det är mycket det som försiggår under lång tid. Men hur skär man egentligen i stål? Man måste ju ha högre hårdhet i stålet. Och det kan man ju liksom göra med till exempel få en högre kolhalt eller härda det. Men man upptäcker också, precis som i bronset, så kan man legera stål med saker. Till exempel vanadin, krom eller nickel. Så människorna börjar göra specialstål för allt mer udda egenskaper. Sen ska man inte brunda heller för att mycket av det man skar i var ju mässing som är mindre hårt än stålet så att säga. Men det är viktigt att vi får till de här legeringarna. Sen kommer en man till som förbättrar själva skruvarna. Det är en man som heter Maudslöj. Han gör de här mataskruvarna och han gör en svarv avsedd för att skära just gängor. Och på det viset så kan vi anordna allt högre precision de arbetar med varandra. Och nu kan vi plötsligt börja prata om möjligheten att producera fin mekanik. Maudslöjs arbete är väldigt, väldigt spännande. Nästa maskin vi ska känna till, det kommer från en man som heter Wilkinson. Och han gör ett nytt bollverk som är tänkt att bolla kanonlopp med. Det kommer däremot visa sig bättre för att göra cylindrar till ångmaskinerna. Och de arbetar sig i Wilkinsons bollverk. Och med nya precisioner som kommer med Wilkinsons bollverk så ökar verkningsgraden i ångmaskinerna. Och då slösar man mindre med den energi man tar ut. Men det finns själva grundtyper som borde förbättras också. Newcomens motortyp, den är inte ens i teorin speciellt effektiv. Verkningsgraden är mycket, mycket låg. Så det James Watt kommer göra är att man utvecklar en separat kondensator. Det innebär att verkningsgraden höjs avsevärt. Och nu går inte jag in i detalj exakt vad det här innebär. För det skulle bli en ganska lång film och det skulle bli ganska komplicerat. Titta gärna på YouTube på någon annan så blir det uppenbart varför Watts ångmaskin är markant bättre. Ja, men när verkningsgraden ökar så blir det ju allt fler som vill ha ångmaskiner. Det behöver inte längre bara vara inne vid själva gruvindustrin utan man kan använda lite varstans. Och den börjar liksom konkurrera ut saker som tidigare funnits som förut så kunde man använda vissa verk bara där det fanns till exempel vattenhjul att tillgå. Och Watts maskin innebär att man får ju liksom ett rörligt vattenhjul som man kan ta med sig och placera på olika ställen. Så James Watt blir liksom motoriseringen av industrialisering. Och nu börjar man dessutom göra så att man tar det inte längre och bara använder det en gång. Så att man drar det uppåt så att säga, utan man kopplar de här stängerna till ett hjul. Så man får till en rotativ rörelse istället. Och det är så vi känner till motorer idag. Vi tar ju inte längre bara drar med dem utan vi har ju snurrande axlar i det normala så att säga. Och de här hjulen är ju ganska stora så det blir så kallat svänghjul. Så att även om vi bara drar vid ena tillfället så kommer rörelsen fortsätta hela tiden för hjul. Ja. Spinning jenny är en maskin avsett för att spinna fibrer till garn. En maskin den ersätter många spinnerskor.
Och när man dessutom driver det här med på någon maskin, då kommer det göra garnet markant billigare. Då blir textilen också dyrare. Och det här är ju bra för England. Där har vi ju en industrialisering. Framförallt där i norra England runt Manchester, om jag inte missminner mig. Men för vissa andra områden, till exempel Indien, så kommer det här innebära att man blir utkonkurrerad. Man får till en deindustrialisering av stora delar av Bengalen. Och de spinner som jobbar hemma kommer också bli arbetslösa. De kan ju inte konkurrera med maskinen. Så att det blir liksom några av de här industriella revolutionens första riktiga förlorare. Och en vidare utveckling, det är Cromptons mjöl. Och den är mycket lämpad för mekanisering med hjälp av motorer. Och det här är ju lite av sinnebilden för industrialiseringen i England. Stora fabriker avsedda med Crompton mjöl då. Men det är inte textil som kommer, utan tråden måste ju sedan vävas och det kommer också mekaniseras. Ja, att plocka bomull och rensa den är svårt och det tar lång tid. I Amerika så löser man det med slaveri. Man importerar afroamerikaner och sen får de hålla på. Men rensandet, den kommer mekaniseras i alla fall. Och det görs genom så kallad cotton gin. Nu kan britterna få tag på billig bomull från Amerika. Och som sagt, då kommer vi till där så att det blir en helt brittisk grej att tillverka tyger. Och hela världen vill köpa brittiska kläder. Så att till exempel Indien som vi tidigare pratade om har inte möjlighet att hänga med längre. Deindustrialisering uppstår i stora delar av världen. Och nästa grej här med att överföra, få till rörelser. Det blir ju överföra ångtrycket till rörelser genom cylindrar till kolvar. Och det är det vi har sett, va. Men turbiner blir nästa steg. Då har man inte längre en cylinder och en kolv, utan istället har vi ett turbinhjul som ni ser ju här ute. Och när ångan strömmar förbi så kommer den här börja rotera. Ja, påminner ju ganska mycket om en jetmotor så att säga. Det är ju samma princip med de här turbinbladen. Ja, och det här är en succé och den används än idag i stor utsträckning. Även saker som vi tänker så är väldigt high-tech, som till exempel kärnkraftverk, så är ju det egentligen bara ett sätt att koka vatten så att det blir ånga och låta det strömma via den här turbinen, som i sin tur då är ju inte så kopplad till en generator. Den stora nackdelen med turbinen är att det är svårt att tillverka turbinerna. Det är ju med den tidens teknik så är det väldigt, väldigt svårt. Vi kommer ju se att turbinen är ju en av de här sakerna som får CAD att växa fram långt, långt senare. Och även hur liksom de här med digitalt styrda maskinerna. Och här ser vi faktiskt ett tåg, om jag förstår rätt, så är den driven av en turbin. Som då finns utanför Grängesberg att beskåda. Ja, och ett sätt att tillverka järn var puddlingen. Och där smälter man järn i ett fack för att sedan riva över ett annat fack där den blandas med mer järn. Vi ser ju här har vi själva elden där inne och den kommer stråla runt värmen så att vi har en härd där järnet håller på att ligga till. Då måste man komma in med långa, långa tänger och färska upp den, alltså man lyfter runt den. Och det är ju ett otroligt jobbigt arbete att syssla med, det är väldigt varmt. För som ni förstår, det är även röket. Här ser vi någon som gör det. Ja, det är krångligt, det är dyrt och det finns ett större behov av att få till bättre stål. Och det kommer komma. Och det som kommer komma är den så kallade Bessemer-metoden. Och tillverka stål har ju tydligt varit väldigt, väldigt dyrt. Man måste slå ut kolet från kolhalten. Och kolhalten var hög på grund av att man behövde tillsätta kol för att bränna bort syret. Bessemer-metoden känns lite kontraintuitiv. Där tar man istället att tillsätta syre för att bränna bort kolet efteråt. Och dessutom så ansåg man att det fanns en explosionsrisk om man tillförde för mycket rent syre. Och det vet ni om man har väldigt syrerik atmosfär så kan det ju uppstå våldsamma bränder väldigt fort. Men det är det man gör, man tar alltså pumpar in luft i de här processerna. Och där kommer man bränna bort en del av kolet. Ja, och det blåser man in där med stora pumpar. Och resultatet blir ett mycket, mycket billigare stål. Sen kommer man följa upp med Martin och Henry processer som variationer och stålet kommer bli rejält billigt. Även Siemens blandar sig i det här då. Och det är därför att det är Martin Siemens som jag inte missminner mig. Konceptet är i alla fall att vi får in markant billigare stål. Om man vill veta exakt hur det här går till, då får ni faktiskt söka till en annan film, för det skulle annars bli väldigt, väldigt långt där. Ja.
Om man ska tillverka saker industriellt så måste man ha reproducerbarhet. Alltså att man kan göra samma sak flera gånger om och samma resultat. Och det här är ju viktigt för att ta referenser för plattret raket ut i själva storleken. Och S-enheterna kommer göra sitt inträde efter den franska revolutionen. Och av speciellt vikt för maskintekniken blir då givetvis metern och kilogrammet. Och när klockorna blir mycket exakta så kan vi till exempel slå sekunder. Och det här är ju fiffigt då. För att då är det här normerat så att en meter ska alltid vara en meter oavsett var man befinner sig. Och till skillnad tidigare så var det kanske så att vi hade en lokal tum som vi utmärkte på. Och det blir ju väldigt svårt att få den här reproducerbarheten runt om i världen i så fall. Och hur ser det ut då? Jo, det finns ett gäng basenheter. Och sen kan man därefter få ut enheter som är derivat av de här basenheterna. De består av dem som har sedan kombinerats på olika sätt. Och därtill så kan man lägga på de här SI-prefixen som ni säkert känner till. Bra. Och sen kommer vi till mikrometern. Och Lord Chancellor kallas den första mikrometern. Och om jag inte missminner så är det Maudslay som ligger bakom den. Och den är ett mätdom baserat på en fin gäng av en exakt skruv då. Precis som ett mikrometer än idag. Och om ni nu håller på att utbilda er till tekniker eller ingenjörer och inte vet hur mikrometer fungerar, eller hur man vet hur en djup mikrometer eller en innermikrometer, då föreslår jag att ni tar och försöker ta reda på det. Det är en kunskap som jag tycker är basal. Men att det är många som tappar bort den. Ofta så går man igenom till skjutmåttet, men man tittar aldrig riktigt på hur mikrometern fungerar. Och den kan ju vara lite svår. Eftersom varje varv på den här är en halv millimeter i vanliga fall. I den vi ser hos oss så att säga. För den som är inch gäller givetvis någonting helt annat. Ja, mikrometern blir mycket populär och det är precision relativt billigt i världens verkstäder. Och nu kan man metall mäta ner till en tusendels millimeter. Alltså precision som hade varit helt otänkbar 100 år innan. Och det kan kännas lite konstigt. Ja, men hur viktigt kan det vara med tusendels millimeter? Och som ni vet, ni som har sysslat med olika typer av passningar, ni vet ju om att det finns ju grepppassningar, övergångspassningar och sen finns det ju spelpassningar. Och där är det oftast väldigt lite skillnad däremellan. Men det blir ganska stora verkningar utav de sakerna. Vi bläddrar. Ja, och när skenorna av stål blir billiga och kol är tillgängligt och motorer finns så skapas ganska snart lokomotiven. Dragdjur av stål då, eller gjutjärn som drar vagnar efter sig på de här stålvägarna. Så för mig så kanske det vore mer logiskt att det hade hetat stålväg istället för järnväg, men nu heter det inte så. Det här är någonting helt fantastiskt som vi har svårt att föreställa oss idag vad det får för sociala konsekvenser för människorna. Nu kan vi helt plötsligt frakta tunga saker över land. Och det har vi ju inte gjort hittills. Utan vi har ju skickat saker ute på vatten. Det förändrar människors från att geografin. Det blir helt annorlunda. Man är inte längre bunden till vattenvägarna. Så till exempel Amerikas inland blir helt uppblåst så att säga. Och även de stora vidderna i Sibirien blir tillgängliga på ett helt annat sätt som inte fanns tidigare. Och även här så kommer jag inte gå igenom exakt hur det här fungerar. Men jag råder er att ta en titt. Det finns massor av bra animationer ute på YouTube som visar hur ett sånt här fungerar. Men strängt taget, lite kortfattat, så handlar det om att man får in ångor. Som då kommer få att vi får till rörelse. Det är den här som är liksom arbetet här. Och den här som är en ventil. Som kommer öppna och stänga så att vi får ångan och flöda åt olika håll. Då bläddrar. Och här är det den transamerikanska linjen som jag tycker är av särskild vikt att peta upp. Och Amerika var med helt beroende av Mississippi och dess delfloder sedan tidigare. Och systemet som de stora sjöarna var ihopkopplat med. Och det är ju fortfarande väldigt viktigt. Jag tror det är ganska få människor som förstår vilken stor vikt det här har haft historiskt sett. De här stora sjöarna i Nordamerika. Men när vi då kan bygga räls från öst till väst, då blir västkusten på något vis en tydligare del av Förenta Staterna. Och vi får enorma jordbruksbygder som öppnar upp väster om Mississippi. Och i början så är det lite vilt, det är därför vi har det här begreppet vilda västern. Och gratis mark är den enorma mellanvästern, för mellanvästern den är stor, den är väldigt stor. Får Europas fattiga att utvandra i miljoner till Amerika.
där hoppet om att komma till Amerika och få sin egen. Och där finns ju även den här lagen Homestead Act som ni kan läsa om sen. Ja, då tar vi och bläddrar. Och en annan stor järnväg är den transsibiriska som vi skulle prata om. Och formellt sett har ju Sibirien länge varit en del av Ryssland, men det har ju inte funnits så mycket möjligheter att komma dit eller ta hem saker därifrån. Och jag minns inte vad han heter, jag tror han heter Jarmok Timofienko, en kosak som ledde under tiden från Katarina Stora, ledde ju då erövringen av Sibirien, men sen lämnar man det lite därhän helt enkelt. Och det går ju att segla upp för de alla stora floderna. Vi har Ob här till exempel. Vi har Yenisej, har vi väl där va? Och har vi Lena där ute. Och de här floderna, de har ju den här nackdelen att de blir lätt isfyllda, vad förstått, under vinterna. Det är ju kallt i Sibirien, det ser ni själva. Jakutsk är ju känt för att vara väldigt, väldigt kallt. Och om jag inte missminner mig så är det liksom en by här utanför som brukar anses vara den kallaste bebodda delen av världen. Och sen har vi dessutom floden Amur som går väl här någonstans där nere längs efter gränsen om jag inte missminner mig. Och, men med den här transsibiriska järnvägen så kan vi nå alla möjliga saker. Vi har Novosibirsk som växer upp som en ganska stor stad. Vi kan nå Irkutsk. Och till slut så kan vi nå hela vägen ner mot Vladivostok. Och jag skulle bra gärna vilja resa på den här, men jag har aldrig gjort det faktiskt. Ja. Och på det här viset förändras även Sibiriens demografi ganska fort. Den ryssifieras. Alltså det är inga konstigheter idag att vi har människor som ser vad vi skulle kalla för. De ser europeiska ut som bor här i Fjärran Östern. Och det beror ju på att man till stor del utvandrat under 1800-talet. Eller tidigt 1900 till och med skulle jag påstå. Ja, bra. Vi bläddrar. Mycket intressant med Transsibiriska järnvägen. Ja, men även till havs så används då ångmotorer. Och på det här viset blir skeppen mindre beroende av vinden och så att bli tidtabeller är någonting vi faktiskt kan hålla. Det är ju helt enkelt bara att elda på mer så att säga. Och det här är speciellt viktigt på floderna. Det blir mycket, mycket enklare att ta sig uppströms. Och det här är av stor vikt för länder som till exempel Ryssland och Amerika där det finns långa, långa floder som inte är så fruktansvärt strömma som man kan ta sig upp för. Och då pratar vi om Volga och vi pratar om Mississippi framförallt. Och i början har man paddlar som slår i vattnet, vi ser sådana här. Men med tiden så kommer propellen göra sitt intåg. Och det här sker även i Sverige som ni säkert känner till. Och man har ångtrafik även över lite mindre sjöar. Till exempel ute på Siljan är det helt självklart att man kan färdas med ångbåt tvärs över sjön. Men fartygen, de är ju inte helt uträknade. Ett sätt att komma runt höjdskillnad på vattnet är att anlägga slussar. Och då kan man liksom övervinna olika höjdskillnader. Och det här gör man inte med någon form av pumpar utan man låter tyngdkraften i sig flytta runt det där. Men då måste man stänga de här portarna i rätt sekvens. Det här är ganska spännande att se. Och det kan faktiskt vara värt att åka och titta på en gäng slussar och det finns väl ett gäng i närheten av Linköping, om jag inte missminner mig, som man kan åka dit och kolla på. Ja, så ser det ut. Det är bara tyngdkraften som får de här att flyttas runt. Om nu kommer på att man ska bygga allt större kanaler, alltså man gräver konstgjorda floder, så att säga, för att båtar kan ta sig fram runt det inte kunnat. Och fransmännen gräver en kanal mellan Röda havet vid Suez. Och den här förkorta avsvärdsträckan mellan Europa och Orienten. Alltså så att vi kan ta oss upp här i Egypten vi har på den här sidan. Och här nere så har vi Egypten. Men som ni kanske vet så var det ju här, var det innan 73, så hade ju Israel sin gräns här ute. Och det var ju det som var överraskande när Egypten lyckades ta sig igenom den här försvarslinjen. Barlev har jag för mig att namnet var på den. Och dessutom hade vi en Suezkris långt innan på grund av den. Och i Ryssland gav man kanaler för att kunna ta sig ut från Volga till Ladoga och under stalinismen även ut i ishavet. Så här har vi Onega och där har vi Ladoga. Och mig vet det inte så kan man väl ta sig lite hyfsat på Svir innan men kanalen förbättrar den lite grann. Och sen ut då till Vita havet. Och det innebär att vi binder ihop sådana städer som till exempel Arkhangelsk kan ju ta sig hela vägen ner till Sankt Petersburg då. Och även till Moskva.
Och i Sverige så investerar man oerhörda mängder pengar i ett kanalsystem som ska binda ihop Göteborg med östkusten. Bland annat genom Vättern. Det är Göta kanal och det här blir ingen supersuccé eftersom järnvägen kommer komma ganska snart efteråt. Så. Men den är inte räknad bort. Den är i bruk ett ganska bra tag. Och idag så används den givetvis för turism. Så vi kan alltså ta oss upp från Göteborg på Trollhättekanalen. Kom ut i Vänern. Och Sjötorp ligger väl med mig att det ligger relativt nära Mariestad. Och så kan man färdas ner och komma ut hit. Och det är där då vi börjar prata kallad Göta kanal. Och sen över Motala. Och till slut ut så kommer vi ut här. Ute i havet. Ja. Och den är inte speciellt bred. Det är alltså inga superstora skepp som kan färdas på den. Men för den tiden så var det en oerhörd förbättring än att bara flytta saker med hjälp av vagnar. Och det här var ju också ett strategiskt överläggande för Sverige eftersom man hade ju tidigare erfarenheter av att Danmark kunde sätta igen och då skulle man isolera mångt och mycket östkusten ifrån västkusten. Och nu kanske det inte var Danmark som så, men vilken fiende som helst som lyckades stänga igen kusten där borta skulle effektivt på mångt och mycket sätt hindrat varor att flyttas från östkusten till västkusten och därmed ut till den större internationella marknaden. Och störst och viktigast av alla kanaler blir Panamakanalen. Den binder ihop Stilla havet med Karibien. Och det är inte så långt. Och det finns en stor sjö här uppe. Vi ser här inne, det finns en enorm sjö. Eller, en stor sjö i alla fall. Som underlättar. Och varför tog det så lång tid då, att man då byggde den här Panamakanalen? Man kan ju tycka sig att det var ju... Det här borde man kanske börjat redan på 1600-talet. Och det kanske man hade funderingar på, men... Det är ju stora djungelberg här i vägen. Här någonstans här bakom så brukar man säga att den djungeln blir oerhört tjock innan vi kommer in i Colombia. Så där finns det ju vad jag förstår inga större vägar än idag. Så man försöker komma runt det. Och i den här djungeln så har man dessutom väldigt många tropiksjukdomar. Så människor de dör i tusental i byggnationer här. Framförallt på grund av malaria och andra tropiksjukdomar. Så man börjar bygga Panama flera gånger men man lyckas inte riktigt. Förrän man kommer till fram till någonting annat som vi kommer se sen. Och sen dess har man byggt ut Panamakanalen flera gånger. Och man har även funderat på att tillägga andra. Men vinsten är ju enorm då. Som ni säger att om jag ska ta mig från Amerikas östkust till västkust. Så blir det ju en ofantlig skillnad. Framförallt om vi ska röra oss här nere. Söder om Älvslandet ska det ju dessutom på vintern gå väldigt hård sjö. Nu är jag absolut ingen sjöman så jag ska väl inte uttala mig så mycket men. Där ska tydligen vara riktigt tråkigt att åka båt med under vinterstormarna. Jaha. Och skjutvapnen har ju utvecklats allt mer. Piporna och kulorna har blivit markant bättre i precisionen. Och även då i avtryckarmekanismen. Men vi ser ju fortfarande att det är den här flintlåset som ageras. Men det har maskinellt förfinats. Och en sak man kan göra för att öka precisionen. Det är att låta kulan rotera och stabiliseras av sin rotation. Och det gör man det genom att räffla pipan så att den kommer ut på det viset. Det är mekaniskt lite svårt när man ska ta fracka tillverka. Speciellt om man vill ha någon precision här. Men får man till det så ökar precisionen markant. Och varför har inte då alla här? Jo, det blir ju dels dyrare att räffla piporna. För det kommer ju länge vara så att det normala är att man har en slätborrad pipa. Utan den räfflade pipan är markant dyrare. Och dessutom så är det lite svåra laddar om man har frontladdare, alltså att man tar stöter framåt. Och försöker trycka neråt, för den ska ju helt enkelt ner den här räfflingen då. Och, ja, det är helt enkelt svårare. Men det här förändrar ju kriget, för friskyttar kan ju plötsligt träffa saker på 400 meter och mer. Och det är ju ofantligt långt jämfört med om vi tänker hur det var på 1600-talet när musköterna kanske hade ett stridsavstånd när de sköt på 40 meter. Och dessutom så var det väldigt, väldigt mycket rök i vägen ganska fort. Och det är nästa grej då. Det rökfria krutet. Och kriget förändras också av att rökfritt krut uppfinns. Napoleonkrigen har ju stora krigsdimmor. De försvinner ju då så att säga. För tanken, om vi tänker oss under 1600-talet fram till Napoleons tid. Så har vi många musköter som träffar på varandra. Och de skjuter oftast salvor mot varandra. Och ni ser ju mängden rök som utvecklas, den är ju enorm. Så det blir väldigt svårt att försöka styra sina trupper efteråt. Det blev helt enkelt en så pass stark dimma att man
inte riktigt kunde sikta och framförallt inte kunde se vart de egna förbanden befann sig. Det rökfria krutet är inte så, utan den blir ju mer rökfri så att säga. Och där gör det också möjligt för en skytt att skjuta utan att helt röja sin position. På det här viset då är det ju väldigt tydligt vart skytten har skjutit ifrån. Men med rökfria krutet så ser vi att vi har en friskytt som sitter där uppe med en teleskopiskt och en räfflad pipa. Och han kan skjuta en gång utan att det blir helt uppenbart vart skottet kommer ifrån. Så vi behöver prata om de här prickskyttarna. Det blir ju en sak som verkligen finns så att säga. Ja, och hittills har vi laddat skjutvapen genom att hälla i en krutladdning, föra in en kula och omsluta någon form av tätningsmaterial, fylla en fångpanna med krut och sen spänna mekanismen. Men med tiden så kommer de här komma som i förgjorda förpackningar. Och sen kommer man dessutom använda nål i hög hastighet för att antända knutet, alltså det är det som är tändstiftet. Och till slut så gör man förpackningen metall och antänder den med den här nålen då, som kallas för slagstift i det här fallet. Och det är det moderna geväret blir då fött. Och det här tar ganska lång tid. Och det är inte självklart att den är så väldigt mycket bättre. Till exempel fransmännen hade ju då under 1870 års krig en väldigt bra gevär på det viset som hade en nål som antände. Men preusserna lyckas ju likväl vinna kriget så att säga. Så att det finns ingen direkt koppling med att det är super mycket bättre så att säga. Ja, och det billiga stålet öppnar upp för att kunna stänga in stora areala boskap och det gör man ju i den amerikanska mellanvästern. Och då tar man hjälp av taggtråd. Och där rider sådana här cowboys runt och deras huvudsakliga uppgift är ju då givetvis inte slåss och bråka utan det är ett kontrollerat stängsel lite helt och då så tar man tur med boskapen i sig. Men huvudsaken man förstått så handlar det helt enkelt om att kontrollera att stängslet är helt. Och när första världskriget kommer så visar taggtråden är bra på att hindra även människor, inte bara boskap. Och det är ju tråkigt, men så ser det ut. Och här ser vi då under första världskriget en brittisk stridsvakt som försöker bryta igenom ett taggtrådshinder som då användes som skydd för stormningar. Och kombinationen av taggtråd och kulsprutor är givetvis väldigt förödande. Ja. Och man kan hålla borta förruttnelseprocesser från exempelvis kött om man inte ger den atmosfär som den kan reagera på. Och en sätt man kan göra det här är att föra in i en plåtburk och sen försluter man plåtburken. Och det är möjligt nu när stål har blivit så billigt. Så nu kan man slakta kor i Argentina och sälja köttet på marknaden i Tyskland givet att man har dragit in i en konservburk. Och det gäller ju även exotiska frukter och snart kan man äta liksom i Sverige kan man äta saker som är väldigt exotiska. Vi pratar till exempel om majs och ananas och dylika saker. Och det är ett stort steg framåt. Vi förändrar vår diet ganska avsevärt med hjälp av konservburkarna. Och längs med de här järnvägarna går det oftast en tråd som man kan skicka kommunikation igenom. Man skickar elektriska pulser genom tråden och då kan man kommunicera genom så kallade morsealfabetet. Där bokstäverna från olika kombinationer långa och korta impulser ger upp till ljud som vi kan lyssna av. Och det här är ju ett absolut måste för tågen, men man ska undvika krockar. Man måste utveckla någon form av sätt, så att säga, där man kan ge grönt ljus för att tåg att åka framåt genom form av planering. Det går ju till att se på andra sätt, att man har till exempel som i Indien någon form av passernyckel som man kan gå på. Ja. Under Atlanten drar man till sist en telegrafkabel. Och nu kan man sända nyheter tvärs över Atlanten i loppet av några minuter. Och det tog ju veckor tidigare. Så att vi blir som en värld på ett helt annat sätt med hjälp av telegrafen. Men det är en stor teknisk utmaning att dra den här telegrafkabeln under Atlanten hela vägen till England. Eller drog man till Irland, rimligtvis. Och i Frankrike insåg bröderna Montgolfier att man skulle kunna flyga om man stängde in luft och värmde den. Vilket skulle få den att expandera och då sjunker densiteten. Och sagt och gjort så gjorde man sidenballonger och så lyckades man flyga. Och det här är ett steg tillbaka, det här är någon gång på 1700-talet faktiskt redan. Och det här sker då i Lyon. Sen har vi en man som heter Pilatre Rosier. Han är den första vad jag förstår som dör i en flygolycka. Med en ballong då, men han var också den första som flög över Engelska kanalen och gjorde han även med ballong.
anledningen till att det här tas upp med 1800-talet är för att nu får den någon form av användning. Den används snart för ledning inom krig och spaning inom krig. Och den kommer inblandas lite så här som en sinnebild av det hela när vi tittar på belägringen av Paris under 1870 års krig. Sen kommer det finnas ännu bättre plogar. Det har ju fet jord på den amerikanska mellanvästern. Och de nya plogarna uppfinns, de har markant bättre högvalfast stål och de skär igenom bättre. Och då kan man få ut mer av sina åker och dragdjuren måste inte vara lika starka som tidigare. En stor förbättring. Och bristen på trä ledde till att man framförallt i England började bygga med tegel. Det här kommer även då givetvis till Nederländerna som också har en markant brist på trä. Och det här blir väldigt vanligt, speciellt efter bränder då. Och nu kan man låta byggnaden stå ett tag så kan man ta i lite extra. Man tar och ger dem lite mer monumental känsla så att säga. Man kan investera pengar i någonting för man är ganska medveten om att de här kommer stå ett tag. Och jordbruket blir också i hög utsträckning mekaniserat. Först så kommer sådana saker som stationära kvarnar, tröskor och dylikt. Men därefter kommer traktorerna göra sitt intåg. Resultatet blir att allt mindre människor behövs ute på landet och soldater svingar ofta in till städerna för att hitta ett uppehålle. Jordbruken blir genom detta större men det blir allt ovanligare med småbönder, exempelvis arealer, inte små arealer. Det gör ju inte att vi kan ta och köpa in en traktor. Och utan det så ja, det blir svårt helt enkelt. Ett sätt man kan komma runt här är att min småbönder tar och blandar någon form av kooperativ där man äger saker gemensamt. Men det säger sig själv, om vi får en större mekanisering ute på jordbruket så behövs det mindre människor där. Och om vi har fler fabriker i städerna så behövs det mer människor där inne. Och då flyttar människor in till dem, till de här städerna. Och det är vi liksom inte beredda för riktigt. Det blir oerhört trångbort och det blir osanitärt. Men det innebär också att städerna med sin tid kan svälla i area. Om vi tänker oss medeltida städer var ju mycket baserade kring stadsmuren. Och därefter så kommer vi ha de här vovo-omfästningarna. Men nu fyller det inget syfte längre och städerna kan växa i sin areal avsevärt. Och vi har städer som växer och blir väldigt stora till sin areal. Till exempel Berlin och London. Nu finns det alltså som städer i städer. Vi kan prata om någon form av förorter. Och till exempel i fallet Berlin så handlar det om att Berlin sväljer upp många mindre städer. Hela vägen ut i väster, till exempel mot Spandau. Och idag så upplevs ju kanske Potsdam till och med som lite av sammanbyggt med Berlin. Trots att det är en egen stad så att säga. Ja, då föds förorten som begrepp. Och samtidigt de här bostadskvarteren med många lägenheter. Där man delar saker som till exempel tvättinriktningar. Under något 1700-talet så var det inte vanligt så att, säga, att man hyrde en lägenhet under en större bit och bodde där som ett permanent sätt att bo så att säga. Och då föds ju någon form av behov av lokaltrafik inom staden. Och en lösning blir att ha små järnvägar på stadens gator. Det är ju spårvagnar då. Den dras av hästar i början och sen får den olika typer av motorer då. Och här ser vi då spårvagn i England. Och det här är ju inga konstigheter. Det var ganska vanligt att vi hade hästdrivna spårvagnar. Men vad är det då för syfte med ett sånt? Och varför har man inte bara en vagn? Jo, det handlar ju om att friktionen, rullmotståndet i en spårvagn är ju markant mindre så att det blir lättare för hästen att dra. Men om man vill frigöra lite plats och dessutom göra resan lite mer tillförlitlig så kan man gräva ner spårvagnarna i tunnlar. Och det gör man ju först i London då. Och den får den första tunnelbananätverket. Och det är ju mycket effektivt och det finns snart i alla riktigt stora städer. Och ett problem är hur ska motorerna få luft om vi har till exempel ångmaskin. Och en lösning är då att man då kommer ut i öppna luften eller så tar man helt enkelt och drar det med hästar eller dylikt. Eller så går man senare mot elektriska motorer som då inte behöver ge ifrån sig varken avgaser eller suga in luft för att fungera. Sen kommer det här begreppet vaccin. Konceptet är att ge någon en liten dos av en sjukdom för att låta immunsystemet lära sig, den utvecklade av antikroppar. Det kallas för vaccin för det kommer från det här med mjölkerskorna som vacka. Ja,
Och då upptäckte de att mjölkerskorna inte fick vissa sjukdomar. Det var ju för att de redan blev exponerade för sjukdomen, så att säga. Och det här ledde till en markant högre överlevnadskvot för framförallt barn då. Och från Sydamerika kommer medicinen kinin. Det är barken för ett speciellt träd då, som kan bryta loss och äta. Den motverkar malaria. Och i kombination med andra medicinska framsteg så innebär att europeerna kan verka i tropiska trakter som Indonesien, Sydamerika och Afrika. Så nu kunde vi gräva den här Panamakanalen. Ja, så vi kommer in på något vis. Och nu skyddas inte längre även det inre av Afrika längre av sina sjukdomar. Vilket kommer få tråkiga erfarenheter, till exempel för Kongo då, som blir kung Leopolds privata egendom. Ja, med hjälp av mikroskop och föraningar så upptäcks bakterierna om man inser ganska snart att de är sjukdomar. Och det blir nu vetenskapligt visat att sanitära förhållanden leder till minskad... Att osanitära förhållanden är det inte bra, det leder till högre sjukdomsdödlighet. Och nu blir det normalt för läkare att tvätta händerna, kanske sterilisera vissa verktyg. Och ja, bara för att man vet om det så innebär ju inte det att man lyckas få till det på en gång. Trångboddheten är fortfarande mycket, mycket stor för människorna. Det är svårt att komma någonstans. Och ett sätt att bekämpa infektioner och bakterier blir penicillinet, en typ av antibiotika. Och det här blir ju en enorm succé och människor blir allt mer motståndskraftiga. Få människor dör därefter av verkligen enkla infektioner. Problemet är om man har bakterierna som överlever en antibiotikakur så har ju de genomgått lite av en utvalsprocess, så att säga. För det enda som överlevt är de som är resistenta. Och problemet är att om vi tar väldigt mycket penicillin eller olika typer av antibiotika och aldrig går helt klart, då kan vi få så kallade multiresistenta bakterier. Det blir ju inte bra. Så det här kan ju bli ett problem som ligger lite grann på framtiden med de här allt mer multiresistenta bakterierna. Ja. Och lite steg tillbaka så tänkte jag att vi skulle prata om den klassiska mekaniken. Den utvecklas på 1600-talet av då framförallt Newton, men även Leibniz hjälper ju till. Och den populariseras så det finns ett gäng olika mekaniska alfabeten, till exempel Polhems. Och under 1800-talet så är den klassiska mekaniken i vida bruk och även människor som inte studerar på universitet lär sig den för att kunna bruka den ute i sitt yrke, så att säga. Det blir helt normalt. Och med hjälp av fotografier börjar människorna avbilda verkligheten. Först sker det med väldigt enkla kameraobskura. Tidiga kameror bränner in motivet och man måste stå helt still en längre tid för att det ska ske, så att säga. Och man kan hjälpa till med en stark blixt. Och för att göra det här så gör man det normalt sett här i en fotostudio. Men det här förändras ju vartefter. Vi blir ju allt bättre. Så med till slut så kan vi till och med forma in i realtid. Vi kan alltså filma, så att säga, och det är bröderna Lumière som kommer lyckas med det här.